Jag följde ju med Ragnar till sjukhuset. Det är klart Burman snackar med mig också. Och vad sa han då? Ingenting som du inte redan vet. Han sa en massa saker, men det var omöjligt att avgöra om det var fantasi eller verklighet. Lägg av nu, så lät det inte när du och Rico snackade nyss. Det lät som om Burman hade snackat med dig om farsans patent. Det gjorde han inte med Ragnar. Du kan väl berätta, Rico. Lägg ner. Jag har hela kvällen på mig. Har Burman börjat prata, då vill jag veta vad han har sagt. Älskling, att du orkar. Jag måste försöka hålla mig i form. Det har du väl inget emot? Nej, nej. Du, förresten, jag hade tänkt göra några ärenden imorgon, men det visar sig att jag har kört ihop så jag har inte riktigt tid. Men jag tror... Har du så mycket att göra? Ja, det är ganska mycket. Sen ringde Johan också och ville att jag skulle, att vi skulle träffas. Jaha. Var det något särskilt? Nej, det var något han ville diskutera, men han sa inte vad det var. Nej, nej. Kanske var något om jobbet. Antagligen. Hjälper du mig med ärendena då? Det är banken och systemet och något mer. Ja, ja. Tack. Så farsan hade alltså rätt. Carl hjälpte på Bonja och sno hans patent. Men varför gjorde han det? För pengarna förstås. Carl hade tydligen gjort någon idiotisk fastighetsaffär som höll på att bränna ner honom. Vilket jävla svin. Ja. Hur mycket fick han? Hur mycket slantade pro bono? Jag vet inte. Vet Ragnar om det här? Inte Johan heller? Nej. Men varför har du sagt någonting? För jag vet inte ens om det är sant. Han kanske bara hittar på alltihop. Tror du på det där själv? Vad är det med dig? Nu gäller det ju bara att få Burman och prata med oss också. Så har vi Carl. Nej, men det går inte. Fattar du inte? Det handlar ju om Annas familj. Och men vi då? Vår familj, betyder inte det någonting längre? Jo, det är klart den gör. Men du vill att vi ska ge upp allting, för Annas skull. Om det är så du vill se det så, ja, kanske det. Med all respekt för er kärlek, Hugo, men det kan vi inte. Carl drev pappa till att ta livet av sig. Jag vet. Jag önskar bara att Anna slapp få reda på det. Komma in. Jag är lite stressad. Vad vill du? Jag hörde att du ska träffa Carl. Varför? Jag vill att allt ska vara klart oss emellan innan jag reser. Allt? Det är mellan Carl och mig. Här klampar du in i mitt liv. För att sen berätta allt för Carl. För att i ögonblicket efter sticka iväg till andra sidan av Atlanten. Är det så? Vill du verkligen göra mig så illa? Gå nu, Charlotte. Jag ber dig, Johan. Gör det inte. Ta hand om dig. Morgon. Jag såg gott. Sådär. Här finns lite kaffe om du. Har du snackat med Ragnar och Johan? Nej, inte än. Vill du hellre göra det själv? Kan du inte vänta? På vad då? Om du måste fram så vill jag berätta det för Anna först. Men det kan du inte göra. Nej, men hur ska hon klara av att hålla käften inför Carl?
Jag vet inte. Men hon kommer gå till honom på en gång. Och när hon gör det så kommer han se till att förstöra alla bevis. Jag får väl snacka med henne först, men hon måste få reda på det genom mig. Nej, men hur... Det spelar ingen roll vad du säger, jag har bestämt mig. Bra. Då vet vi vad vi har varandra. Var ska du? Jag måste ta i Johan och Ragnar så inte du hinner sabba allting. Mange! Fryser du? Är det skönt? Jag får bara som panik på allting här inne ibland. Alla gäster och allt matos. Vadå, så jag ska inte värma dig? Det säger jag inte. Du, jag vill vara ensam med dig. Mm. Än en anledning att resa bort från allting. Jag har kommit på att vi ska åka. Hawaii! Inte lite väl långt borta bara för du och jag ska vara ensamma? Nej, men det är underbart där. Jag bodde där när jag var liten. Pappa var stationerad där i 2 år. Du, jag orkar inte lyssna på sånt där. Kan jag inte bara börja med att du kommer hem till mig efter jobbet? Men du slutar väl också tidigt? Jo, men där får vi inte vara ensamma. Jo, men både Magnus och Rico slutar sent. Jag har kollat. Ja, jo, det kan vi göra. Jag måste bara hem en sväng först. Ja, men du kommer när du vill. Tack, Bryt. Vi har faktiskt ett gäng lunchgäster där inne om inte det är för mycket begärt. Jag vill prata med dig. Då så. Tack. Vi kom visst mitt i värsta lunchrusningen. Ja, jo, det här stället tycks ha blivit väldigt populärt numera. Filip jobbar hårt förstås. Jo då, men det ligger i släkten. Du ville prata med mig om någonting viktigt, sa du? Det stämmer, jag hade ett speciellt ärende. Jag har kommit till ett slags slutstation. Och då vill jag lägga korten på bordet. Ja, det där får du nog utveckla lite. Jag måste prata med dig. Nu? Ja, nu på en gång. Jag är ledsen, det är viktigt. Ursäkta mig en minut. Ja, självklart. Jag väntar. Jättetrevligt. Grattis, leve kärleken, etc, etc. Men mitt i lunchen. Förlåt. Inget hångel på arbetstid, det var vi överens om. Jo, jag vet. Men ibland är det lite svårt att hålla fingrarna borta bara. Vi behöver lite luft. Och så passar ni på när det är som mest med folk. Vi behöver våra raster, annars orkar vi inte jobba. Ja, om det är så slitigt så får ni säga till så jag kan sätta in extra personal. Du, jag skulle vilja ta lite ledigt. Jaha, när då? Ja, om 2 veckor. Ja, jag och Tove tänkte vi behövde mer tid tillsammans och sådär. Ja, jag skulle vilja bjuda henne på en resa också. Det vet jag inte. Har du råd med det förresten? Ja, om jag får jobba lite extra. Nu slät det som du var så utarbetad. Ja, men... Ja, det ska vara en vecka då. Men då får ni se till att göra lite nytta när ni är här. Händerna på täcket. Jag lovar. Tack. Okej. Okay. Det är otroligt. Så Burenman pratar till slut. Ja, i alla fall med Hugo. Jag undrar varför. Ja. Huvudsaken är att vi vet hur det gick till. Det var tur att du dök upp. Jag var precis på väg att konfrontera Karl med sanningen. Vilken sanning? Säg det om allting. Om Burenman om det hade behövts. Men framför allt om mig och Charlotte. Jag hade någon tanke att jag skulle driva honom till att lämna henne. Det låter sjukt och det är det väl. Charlotte skulle aldrig förlåta mig. Men på det viset så skulle ju ingen av oss få henne. Men du är inte klok. Det där låter ju helt besatt. Jag vet. Men det här, det ändrar ju allting. Nu behöver jag inte göra mig till åtlöje. Vad gör vi nu då? Alltså... Burenman satt ju med när styrelsen tog beslutet. Mm. Det väger tungt. Mycket tungt. Vi måste försöka få tag på Ragnar så fort som möjligt. Ja. Jag kanske kan ta ledigt i eftermiddag. Bra. Då har jag bara ett litet problem. Vad ska jag säga till Karl? Jag fick just en stor beställning så du kan ta ett extra pass redan ikväll. Okej.
Vill du inte så kan jag ringa någon annan. Jo, visst. Jag har bestämt mig Tove, men jag tar det. Bra. Du kan ha telefonen. Visst, en snabbis bara. Tack. Ja, hej. Jag undrar om ni har resa till Hawaii? Ja. Hur mycket skulle det kosta för en vecka? Har ni något hotell nära stranden som man kan bo på? Okej. Okay. Jag skulle vilja beställa för två personer. Du får verkligen ursäkta mig. Det där lät allvarligt. Ja, familjeproblem. Det är Ragnar som... Alla har vi vårt. Så, varsågoda. Ja, tackar. Smakar måltid. Tack. Men det var väl inte familjerna du ville prata om? Men? Nej. Ja, du sa någonting om att du ville att vi skulle veta vad vi hade varandra. Ja, det där kanske lät lite dramatiskt, men jag... Jag tror inte riktigt på din öppenhjärtighet när det gäller försäljningen av tidningen. Jag tror att du har något i bakfickan. Du litar alltså inte på mig? Och du får ha överseende med min misstänksamhet, men du och jag har ju haft våra turer. Jag har tagit en stor risk för din skull, Johan. Jag vill att du ska veta det. Okej. Okay. Visst, jag tror dig. Ja, förlåt, men det är väl lite svårt att vänja sig bara. Jaha, vad tänker du göra nu? Har du något annat på gång, eller? Nej. Nej? Funderar du på att åka tillbaka till USA? Nej, jag har kommit för att stanna. Och blir det en försäljning av tidningen så... Ja, då får jag försöka hitta på ett sätt att komma överens med de nya ägarna.